Arvid, hur ska det gå för dig? Min leverpastej. Ja du Arvid, vi ska nog lösa det här på något jävla vänster. Men kom ihåg att det är du och ingen annan. Ja just det. Det var en gång en liten pojke och Arvid hette han. Han hade inga vänner kvar och snoppen den försvann. Men lyssna noga nu för det var inte hans problem. Han hade ingen dröv och relikvier på sina ben. Ja du Arvid, har du inga fjärn på dina ben? Ingen rövhår heller som konk eller bären kan sitta i. Nej du, det har du inte. Kanske ska ta en till. Men du, kom ihåg, det är alltid du som är bäst. Arvid han är sen, Arvid han är klen. Arvid har inga vänner kvar eller fjärn på sina ben. Arvid han är sen, Arvid han är klen. Och jag han är för dålig för att någonsin kasta sten. Bara Arvid för att den största nörden är. Och ingen vill hjälpa för att han är lite sär. Om du någonsin skulle fråga om han ville ha en vän, ja då skulle han nog bara sära på sina skinkor och be dig slicka mellan dem. För som sagt, är han lite trög. Och han är inte lätt. Nej, för han är världens största bög. Ja just det Arvid, har du tänkt på det någon gång? Arvid han är sen, Arvid han är klen. Arvid har inga vänner kvar eller fjärn på sina ben. Arvid han är sen, Arvid han är klen. Och jag han är för dålig för att någonsin kasta sten. Arvid han är sen, Arvid han är klen. Arvid har inga vänner kvar eller fjärn på sina ben. Arvid han är sen, Arvid han är klen. Och jag han är för dålig för att någonsin kasta sten. Ja, det är jag som är Arvid. Jag har inga konkelbär. Men jag är ganska mycket på tvär. Och jag säger så här, att jag svär, att den som mobbar mig, han kommer få med mig. Och min pappa, och min mamma, och min pappa, och min mamma, och min syra, och min birra, och min rilla, och min kuk att göra. Och jag börjar bli jävligt lätt på dig, ska jag tala om. Arvid, Arvid han är sen, Arvid han är sen, Arvid han är klen. Arvid han är dålig, han är dålig, han är dålig, han är alldeles för dålig för att någonsin kasta sten. Ja, Arvid, har du lärt dig en läxa? Eller har du bara kissat i brallan så att säga? Smattercut, ma, blablabla. Kom in, Arvid han är sen.